stund och ser och pratar. Jag får lite tid för mig själv om jag vill. Och det är bra. Och så ser jag. Jag ska berätta något tokigt. Ni vet Ladies Night. Det har ni hört talas om. Ladies Night som kör på turné. Och det är ju han med, vad heter han, från Örebro, Martin Stenmark. Och så han den här stora som ser ut som en lägerstör. Vad heter han som... Frank Andersson, han, jag vet, han. Och min käring Hilda och Alice, Holgers käring, Alice, de var på det här Ladies Night och kom hem och berättade om det. De hade vunnit biljetter på kyrkliga syföreningens sommarlotteri. Eller de hade inte vunnit, utan det var prostens käring hade vunnit biljetterna, men prosten vill inte att prostatan går på sånt där, för att det är... Det är lite sexuella anspelningar, ni vet, det är lite så det, lite utmanande, ja. Så Alice och Hilda var, och tyckte det var så bra, de kom hem och berättade. Oj, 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 Hjalmar, det är så bra. Det var en stor lokal, och det var massor med folk, det fick inte komma in några herrar. Inga gubbar fick komma in, var förbjudet. Det var bara fruntimmertanter, käringar, tjejer. Och de gapade och skrek, och de pimplade rödvin, och de slängde upp trosor på scen. Ni förstår, fruntimmer kan ha för jävla roligt när de kommer ihop. Den saken är ju klar, ja. Och så berättade de för mig så, vi kör samma grej i livet, fast tvärtom. Och då skulle vi hyra ordenshuset, sa Hilda, och bara släppa in gubbar. Så det bara folk, inga kärlek, bara gubbar. Och vi skulle få dricka pilsner och väsnas och slänga upp... Ja, vad fan vet jag, långkalsonger, jag vet inte vad jag skulle slänga upp. Men, och då skulle alla damerna vara med och vicka på häcken och dansa lite. Tror ni det gick att genomföra i Helsgata? Omöjligt. Ni förstår, det fanns inte en chans. Varenda kvinnoförening i Södra Närke protestera. Det var bål på torget i Viby, protestmatch genom stan. De la ut lister på Konsum, på ICA. Alla protesterade, vi fick inte hyra ordenshuset. Vår lokala tidning, Närkes Enahanda, skrev. Det var kvinnoförnedring, vi var manskris. Det gick inte att genomföra. Det går att ha kärlingar i salongen, det går bra. Men bara gubbar, nej. Och Hilda ger sig ju inte. Utan de sa, då kör vi som vanligt. Vi kör... Ladies Night i Viby, och ni gubbar för att underhålla. Sagt och gjort, vi hyrde ordenshuset, och jag lovar, vi hann inte mer än spika upp affischen, så var det utsålt. Varenda käring skulle komma till det här. Ja. Och vi hade såna attraktioner, förstår ni, jag måste berätta. Vi börjar med att visa upp Olle Hultgren, han har en tatuering, har ni sett honom? Nej. Alltså han är tatuerad över hela bröstet. Det är så jävla snyggt. Han har en stor röd rosenbukett. Och så han ristade in, din för evigt Anna-Lena. Det är hans förra fru, nu är han gift med Sigrid, men vad fan är det? Ja, hon tycker ju inte det är lika roligt, det är klart. Hon brukar alltid säga det, så fort vi ska till så känns det som om någon kommer emellan oss. Och det kan jag förstå. Så du kunde ju ta på dig en t-shirt, och det gjorde han en gång, på den stod det vi älskar Bibi fotboll. Så det blev ju inte bättre, nej. Hur man än gör med den gubben blir du uppsexa. Men han var bra. Käringen som var och tittade på i salongen tyckte han var sensuell, sa de. Sen hade vi striptease, då hade vi vänt oss till Gerard i Asken. Nu vänder jag mig till alla damer. Har ni sett Gerard i Asken? Alltså har ni inte gjort så att titta, alltså någon snyggare karl finns inte. Nej men inte, han är så snygg. Han är så välbyggd. Och de säger att Karl har sexpack, han har tagit med fan 8, 10, 12 pack. Minst! Och vad har vi andra att komma med då? Bag in box med liten tappkran. Ja fan, det är ju ingenting. Det är ju väglöst. Han är så snygg. Och han skulle strippa. Men han är så jävla blyg. Så det blev ju inget bra. Han började halv 10, hade 18 lager fredag. Han var klar halv 8 på morgonen. Det var fan. Ja. Då slängde vi in våra trumfkort. Mårten Persson. Mårten Persson. Han har sparat sina gamla tarsanbadbyxor från 50-talet. Minns ni? Djungel fram, djungel bak och så bara resor här i midjan. Förstår ni? Nu har han ju vuxit till sig lite sen dess. Men han drog på oss. Och det spände åt alla håll och kanter. Jävlar vad sensuell han är. Ja, det är säkert. Och vi sa att han måste få knäla omkring ett stort genomskinligt champagneglas med bubblor. Han hade sett på tv. Ja, och vi åkte in till Duka och skulle köpa ett. Vad fan, det största de hade var det här. Det räckte ju bara för honom att doppa ner. Utan vi fick ut på Blocket och titta istället. Och fick ta på ett begagnat akvarium. Och då sa vi, han får kräla i ett akvarium, vad fan, det får ju gå på något vis. Så vi köpte det, och det var fullt av guppisar, fiskar. Och de har vi buteljerat, för det är mycket djurvänner i Viby, och de tycker inte man ska ta död på guppisar. Nej, men vi känner Egon Persson i Knarrhult, han är alkoholiserad, men han har mycket tomglas. Så det ordnar sig, för vi har helt guppis på flaskan. Ja. Och då kom han, då, då
kom han och skulle träna. Mårten, han var lite nervös. Det skulle bara halvåta på kväll. Han sa, jag måste få träna och kräla i akvariet. Så jag sa till Holger, fyll på akvariet så får han hoppa i och kräla i stund. Får vi se. Han hoppade i halv fyra, halv sex var han dygnvakt. Det var champagne i det jävla akvariet. Och han sög i sig varenda droppe, vet jag. Han låg på botten som en jävla bräckchampank och chip efter andra. Gick inte att använda Karlsson som kräftbet en gång. Jag kackade strål. Och jag sa, ställ akvariet längst bak på scen och häll i iskallt vatten och ner med gubben så han pignar till halv åtta. Ska börja halv åtta. Och kvart i hade ju inte alla kärringar kom in och smycker rullatorer. Ja, vi! Ja! Och vi skulle chocköppna. Vi sa det. Vi måste chocköppna. Förstår ni? Så att det börjar ordentligt. För det var fullt spikat. Och då skulle det börja med mig och Holger och Rune Blomgren. Och vi skulle komma, och vi var utmanande klädda för vi hade varit nere i Ullared och provat ut springkalsonger. Ja visst! Och ni skulle ha hört Holger när han provade springkalsonger. Han är så jävla gnällig, ni vet Holger. Nej men Jarl, man vill inte ha det här på mig. Det är obehagligt med det här, hörde du. Va? Det känns som att man taggtrå i stjärten. Det är meningen, sa jag. Skyddar egendomen men förstör inte utsikten. Ta på dig kalsonger! De är linumskinliga, en ser rakt igenom dem, sånt. Det gör man väl inte när du har dem på dig. Ta på dig kartongerna. Och vi skulle öppna med en riktig hårdrocks dunka dunka. Förstår ni? Ljudnivån skulle vara så kärringar fick lock i öra på ingång. Vi sa, vi kör, jag vill vara din Margareta. Den repeterar vi. Och den skulle vi köra med juck, förstår ni? Det var utmanande, det var sensuellt. Och då hade vi repeterat, jag vill vara din Margareta. Bara vara din Margareta. Garita, och så hade vi cowboysattar. Och de hade vi på oss först. Sen hade vi dem här. Så gjorde vi såna här steg så här. Och sen på slutet, då skulle vi släppa cowboysattarna med båda händerna. Och hattarna skulle hänga kvar. Och Holger han gnällde, min hatt hänger inte kvar. Och Rune Blomgren sa, vi får väl för fan tänka på något roligt. Och det gjorde vi, då hängde hattarna kvar. Det var på bli katastrof i alla fall. För jag skulle springa in först och säga, är det någon av damerna i jordens hus som heter Margareta? Vi skulle tillägna henne den här biten i så fall. Och jag sa till Hilla, om ingen svarar Margareta på kvällen, då får du lov att ropa ja, sa jag till Hilla. Annars blir det pinsamt. Ja, sa Hilla. Och jag kom in i början. Är det någon av damerna som heter Margareta? Ingen jävel svarar. Och Hilla satt mot en start på och sov. Jag såg någon, satt sig här. Så jag fick ropa till henne, vad fan heter du Hilla? Och då ryckte hon till kärringar och kom ihåg och skulle säga någon namn. Men då hade hon glömt vad det var, så plötsligt hörde jag kärringar ropa, Axel Öhman! Hur sensuellt tror ni det blir? Jag vill vara din Axel Öhman. Jag säger det, hade inte Rune Blomgren varit så duktig och juckat, då hade det blivit katastrof. Men han juckar så jävla bra. Han sitter i och för sig i rullstol, men det spelar ingen roll. På tredje jucke lossnar bromsen och han rullar in i det där jävla akvariet. Och det sprutar iskallt vatten fram över kinkanten. Kärringarna stod i bänkar och skrek, vi vill se mer! Vi vill se mer! Ja, det var upplopp! Och sån succé har jag aldrig varit med om. Jag var uppe på kulturförvaltningen i Vibe och sa, vi måste ju få bidrag. Vad fan, vi måste ju få bidrag. Nej, det var kommersiellt. Nej, det får ni inga bidrag. Det är kommersiellt. Och det här förstår inte jag. Finkultur och kommersiellt, vad är skillnaden? Alltså, om Sten och Stanley spelar sin bit, jag vill vara din Margareta, då är det kommersiellt. Om Benny Anderssons orkester spelar samma jävla bit, då är det finkultur. Då blir det bidrag. Och jag sa till dem på kulturförvaltningen, nu, vi ska sätta upp en ballett. Vi slutar hela kvällen med klassisk ballett, Svansjön, med den döende svanen i den balletten. Och jävlar himlens portar öppnade sig. Vi fick pengar från kommun, stat, landsting. Vi fick bidrag, vi fick EU-pengar. Vi fick 14 miljoner kronor för en